Nu börjar bästa video. Ja, bästa videon eller nästa video? Bästa och nästa. Ja, i den här videon ska vi till Frankrike. Det ska vi, alltså det här är så kul. Jag har fått förfrågan att vara med i Fångarna på fortet igen. Och det är ju väldigt, väldigt roligt. Vi laddade upp igår, Anon såg mig sitta fast i buren igår, eller hur? Inne. Ja, i nätet, precis. Visst var jag duktig? Men du fick ju sår på den här armen. Ja, det fick jag. Det ska vi undvika den här gången. Det bästa av allt är att jag liksom får ta med mig honom. Alltså, Fångarna på fortet på måndag. Ja, exakt, på måndag. Och då är det söndag. Så då ska vi flyga och du har ju börjat packa här. Ja, inte mamma. Nej, jag har inte börjat packa än. Vi ska se här. Det här är bra grejer att ha med sig. Det är liksom... Nej, jag ska inte packa upp det. Nej, jag ska inte packa upp det. Jag bara tittar på allting. Men vad är det här då? Ögonbindel. Varför ska vi ha med oss den? Så jag kan sova på planet. Smart. Ja. Smart. Och det är för ljust för mig. Ja, exakt. Klockan är alltså 7 och det är söndag. Och det är så jäkla lyxigt. För att alltså när man flyger till Fångarna på fortet så flyger man alltså privatplan. Kolla mamma. Så flyger man liksom med alla som ska flyga dit. Exakt så flyger vi. Och så flyger man liksom ner med hela gänget. Och upp med hela gänget. Och sen så träffar man massa gäng som är redan klara. Så jag tror vi kommer träffa Victor på flygplatsen. Träffor! Klipp in en lite gammal från Fångarna på fortet. Om när Victor och jag var i tvättmaskinen. Nu måste ni trycka på knappen! Varför sprang du i sidled? Det var jag som sa det! Den här delen är ett samarbete med BookBeat, eller BookBite som Arnold kallar det. Med koden Margot så får ni 60 dagars provlyssning. Alla nya kunder får alltså 60 dagars provlyssning. Så in på länken där nere och testa erbjudandet, för ni kommer älska det. Det finns över 500 000 böcker. Men ni vet ju att jag inte har mått så här kanon sista tiden. Alltså gud vad jag har tjatat om det här. Det har varit healing, det har varit spådamer, det har varit psykologer, det har varit coaching, det har varit meditation. Men vet ni? Det har ju liksom börjat vända. Och en annan sak som jag verkligen vill rekommendera, det är att lyssna på peppande ljudböcker. Alltså det är så himla bra. Typ som nu när jag ska packa. Jag sätter på en ljudbok, Arnold. Ja, här är Arnolds telefon. Här är min. Jag ska visa er, vänta. Så nu liksom till planet. Eftersom att mamma ska flyga med oss så laddar jag ju ner BookBite. Och så lägger jag ju depphjärnan utav Anders Hansen på offline. Alltså Anders Hansen, jag älskar honom. Både för att jag har träffat honom och tycker att han är väldigt cool. Men också för att han är sjukt inspirerande och verkligen kan få en att tänka på ett annorlunda sätt. Alltså hjärnan är en muskel som går att träna. Precis som kroppen. Alltså att du kan alltså träna din hjärna till att tänka rätt så att du mår bättre. Alltså heja Anders Hansen. Ni måste lyssna på den boken. Och det gör ni då på BookBeat med koden Margot60 så får ni alltså 60 dagar. Och det här är superbra. Förutom då att jag lyssnar på BookBite så lyssnar ju Arnold på BookBite varenda kväll. Och det är så smidigt. Det finns hur mycket sagor som helst. Typ alla Disney-filmer finns på BookBeat för barn. Fast det är liksom ihopkrympt till liksom bara ljud. Alltså det är så smidigt. Han älskar det och slocknar liksom efter 5 minuter. Plus att det är mycket bättre än skärmtiden. Alltså wow. Så att ladda ner BookBeat, testa för er själva, testa för era barn, testa för er partner, vad som helst. Nu ska jag fortsätta packningen här och lyssna på depphjärna. Jag lägger in lite fler tips på böcker som är jättebra ifall att man känner sig lite deppig eller nere eller bara vill liksom få hjälp med att tänka lite smartare. För det är vi som tänker oss till att må dåligt. Det är sant. Den och den. Ja. Spara. Spara där. Där. Högst upp. Där. Maten är klar. Ja. Vi börjar bli klara. Vi har packat allting vi ska ha. Och mamma är här också. Alltså jag sa ju det. Jag bara, jag kan inte åka utan min familj. Ja, så alla ska med. Packa kläder och glajer i bilen. Glajer? Vad snäll du är. Ja. Jättegärna.
Börjar vi bli redo för att åka? Jag lägger din telefon där inne. Nej, den vill jag nog ha i handen. Ska du också vara med i Fångla på fortet? Nej, jag ska inte vara med. Jag tänkte om du är sjuk så kan jag åka in. Om jag blir sjuk? Ja. Jättebra, Arnold. Får jag sitta bredvid dig? Sitter du sitta i mitten, Arnold? Ja, sitta i mitten. Jo, på plan får du sitta. Jag sitter här. Okej. Det är som vanligt, som vanligt. Jag tippar alltid här. Okej, för det första då. Vem är det som ska vara med i Fångla på fortet? Och vad händer om vi följer med? Ja. Ja. Men jag är lite rädd för alla läskiga djuren. Alltså det sjuka är att jag är nervös på riktigt. Jag är nervös för att typ bryta benet eller... Ja, för jag är illa. Ja, jag är rädd för att jag är illa med. Det är åldern. Är du? Jag blir gammal. Nej. Jo, nej. Tror inte det. Är du rädd för att slå dig? Nej. Nej. Hur säger du? Är du? Nej. Det gjorde hon visste. Ja, nej. Men jag är på riktigt nervös på riktigt. Äsch. Jag är inte. Vilka tävlar du? Tror jag vinner? Och pappa, tror du? Jag tror det. Det beror på vem du tävlar med. Vet du det? Ja, jag tävlar med Daniel Paris. Ja, men han. Då är det en giv. Kommer du ihåg han som är hemma hos oss med den fina, långa, glittriga klänningen? Men vi var hemma hos han. Ja, kommer du ihåg det? Det? Ja. Det kommer jag också. Han som har skrivit boken med de här enhörningarna. Ja. Ja, nej, jag tror inte vi vinner. Ja. Jag har fortfarande aldrig vunnit någonting på TV. Har du inte? Har du aldrig vunnit? På fångar på. Nej, jag har ju inte det. Men det är inte det som gäller. Jo. Varför du alltid förlorar? Ja. Den här gången kanske det är jag är med. Ska inte du vara med sen? Ja. Vill du vara med i fångar på fortet? Vi kan ha ett eget lag. Du kan vara med när du blir lite större kanske. Kan du och jag vara med och tävla? Nej, jag vill inte vara med. Varför? Varför vill du inte vara med? För att jag vill inte. Är du rädd för ormarna? Jag är rädd för. Vad är du rädd för? För att vinna. Spindlar. För spindlar? Äsch, ja. De är ju söta. Nej, jag berättade för honom att de är giftiga. Ja, det var därför jag var där. Men det är bara, det är inte sant. Du får inte säga så. De är inte giftiga. Tack älskling. Ja, men nu drar vi då så att vi inte missar hela. Mamma, du måste ju fortfarande klippa. Vem vill ha kaffe? Ja, jag måste klippa mig. Mamma, jag får fan någonting i tår. Ja, någon sa att jag måste klippa på mig för annars ser jag inte ut som på passet. Nej, precis. Det är därför. Nej, jag säger det. Arnold sa det till mamma. Du måste klippa på dig ordentligt mamma, för annars ser du inte ut så på passet och då får du inte åka med på flyget. Den dricker den här mjölken. Jag känner inte som jag. Vadå? Jag tittar på datorn. Jag fattar inte varför jag ska bli så nervös. Nej, inte jag heller. Men alltså jag har förlorat det där nyårsprogrammet jag var med i, Fångarna på fortet. Klassfesten mot Anna Bok. SVT-programmet mot Daniel Stanovina. Jag har förlorat mot Daniel Stanovina 3 gånger tror jag. Let's Dance. Let's Dance också. Nej, ingenting vinner jag på TV. Men jag känner otur i kärlek, tur i spel. Så nu händer det hörni. Varför skrattar du? Är alla med? Ja, vi har två. Du är med, mormor är med. Två bruna väskor. Ja, tack. Jag är äldre än din mamma. Tack. Oj, oj, oj. Bara jag inte behöver tävla mot dig. Been here, done this. Det vill jag inte göra igen. Du kommer att göra det. Nej, du skämtar. Jag kör mot Anis och hans kompis. Bära. De är ju fest. Filmar du bara mitt ansikte? Nej, filmar inte annat. Så vi tänker att om vi låtsas dricker hela kvällen och så blir de fulla. Ja. Vi lägger oss. Behöver vi verkligen de här knepen? Ja, ja, ja. Det gör vi. För de här knepen är taggade. Så det är så här, ställer vi till min dundras festival ja. Och så bara landar vi upp i smyr. Och så har vi vatten i våra och tequila i deras. Geni! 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 Vi börjar med att göra det nu på planen. Ska vi inte ta ett glas vin? Och så bara... Festival, kör vi! Ja. Finns det några snygga tjejer åt dem? Så att de kan liksom sitta och ragga. Ja, men du och jag. Ja! Singeltjejerna! Blink! Ska ni gifta? Jag och Daniel. Med varandra? Daniel lilla killar. Ja, det gör jag. Mm. Arno, spring nu och ta bästa platsen. Nej, första testet så nära små. Bästa platsen ska han ha. Jag tar bilden med Magna. Och det ska fotas framför privatplanet. Jag är en jet-crabbit. Ni ska hyra en bedrag.
första jävla första tre kanske på resa. Kom in! Wow! Här ska vi bo. Välkommen med att gå till Fångarna på fortet. Vi är så glada att du är här. Lycka till! Klockan är barnet, men jag har morgonpasset imorgon på fortet. Du kanske vill ligga i soffan istället. Sova själv. Alltså det är så sjukt för att när man kollar på det här programmet på tv så tänker man så här, men det här är ju inte så farligt. Men alltså det är sån ångest att inte veta vad man ska utsättas för. Så Gunde som står där inne och pratar och bara, jag har fixat, nej han pratat finska, fast i alla fall, jag har fixat celler så ni ska utmana er själva, ni ska liksom åka härifrån och känna att wow, vad han utmanade mig. Men alltså jag vet inte om jag vill, oh wow. Gud vad fint. Ta en fin bild. Ja, ja mamma. På er två, okej jag tar en fin bild på er. Kan du ta en fin bild? Nej, och sen kom produktionen fram och frågade bara, du, höjder. Är du rädd för höjder? Och man vet också när produktionen kommer fram och frågar dagen innan, är du rädd för höjder? Då vet man att det är någonting på gång. Så vi får se. Golden hour! Klart vi ska ta en bild. Ska jag springa ner? Ja, gör det. Ta en bild åt mig. Jag tar en bild åt dig. Och åt dig, ja. Till din bok. Nerverna är ju uppe. Men nu är det dags att lägga sig och försöka sova, för jag ska se upp klockan 05.30. Sover ni tillsammans ikväll så sover jag med Arnold imorgon då? Mm, jag måste bara få ut den här flaskan. För när sängen är ute så kan man bara få ut still water. Jag fattar. Men jag gör det med en dinosaurie. Så jag kan hjälpa dig med en dinosaurie? En dinosaurie rex. Få se. Få se. Snyggt. Jag hjälper dig. Ja bra, ta den där. Ja den där är nog bättre. Han har lång hals. Jag... Vad heter de? Brachiosaurus. Mm. Vad heter den annan? Var den andra? Ja, den här var bättre. Den här var bättre. Den här var längre. Bättre svans. Rexen är lite mer aggressiv. Men det här är helt sjukt. Men det kan vara ju... Ska jag hjälpa dig? God morgon. Klockan är typ 7. Och vi kom på att jag råkade avboka Frida precis när jag skulle åka. Så det var inget bra. Arnold sover som en stock. Ja. Tror du jag kommer vinna idag? Ja, det tror jag säkert. Hoppas du på det. Bara löser gåtorna, det är det. Ja, men jag har sagt att jag inte vill göra några gåtor. Jag vill inte göra gåtor. Vill inte. Hejdå. Hejdå. Lycka till. Ja, tack. Akta dig för de farliga grejerna. Hälsa Arnold. Vilka ska du spela mot? Jag vet inte. Spela. Puss, puss. Vad bra att jag råkade få med mig en servett. Frukosten. Nej, alltså jag är så nervös nu. Det är så dumt att vara nervös nu. Jag är så nervös att jag kan prata. Tack. Nej, det är bra. Uff. Reder sig själv. Bara. Har du något sista ord? Ja, nej, vad otrolig jag menar. Nej. Va? Det där var inte schysst alltså. Vad händer? Där. All right, sen ska ni inte stå med fötterna på själva repet utan nej. Ta det lugnt bara. Är den första övningen? Vad taken man på den? I den här? I den där. Ursäkta. Ska den här hålla oss? Nu ska vi upp på fortet. Vi ska flyga upp. Nu kommer ni inte följa med längre. Vi ses snart. Så. Vilken dag va? Vilken dag va? Du kan släcka på dig så duktig som du var. Du känner som Gunde. Idag var vi alla vinnare. Ja det var vi verkligen. Det var en jätterolig, alltså, roliga lag som körde. Vi har kul. Alltså jag hade inte velat möta någon annan. Nej, det var faktiskt perfekt. Jag vet liksom inte var jag ska börja, men ni måste titta på det här programmet. Där kan jag i alla fall säga någonting. Men jag är stolt. Jag är så stolt. Dina tittare, oj, vänta, de är så stolta. Nu får vi vänta va.
Alltså jag ville gråta. Var du det? Du är fantastisk. Jag har alltid tyckt det, men nu, du är något helt annat. Nej, men jag känner faktiskt själv att såhär, vem är jag? Nej, du är otrolig. Du är otrolig. Du är Marco Freak. Marco. Jag har ett nytt smeknamn också som ni kommer föra. Margota! Vem inte är det? Det är du. Nej, Britney Spears kan ni kalla mig. Efter idag. Efter idag var jag Britney. Jag var Britney fucking Spears. Du, jag kallar dig vad du vill efter idag. Du är grym. Men ni, tack för att ni har kollat på den här videon. Det tror vi avslutar.